kissar jag. Så. Så. Jag går och kissar. Går det bra? Ja. Vad duktig du är. Är du klar? Nej. Ja. Ska du sätta dig igen? Jo. Det var lite fel. Ska jag hjälpa? Och. Oj. Oj. Så. Och. Så. Kommer inget. Du är jätteduktig som försöker. Potta. Potta. Kissa. Hur låter det när man kissar? Much later. Milly, har du kissat på pottan 2 gånger nu? På pottan. Ja, på pottan. 2 gånger har du kissat där. Bajsat. Inte bajsat än. Du har inte bajsat sen i förrgår. Mamma. Ja. Va? Jag hör inte vad du säger. Mhm. Ja, det låter ju som en jättebra plan. Milly berättade precis att vi ska försöka. Mm, att vi ska försöka få bort blöjan. Blöja. Ja, du ska bort med blöjan har vi tänkt. Mamma. Mamma. Hon avskyr ju sin blöja. Hon går ju alltid och drar av den. Så jag tänkte att varför inte ta det tillfället och. Tack, tack. Tack. Ska du ha den? Varför inte försöka bli av med blöjan helt istället? Så det är de närmaste dagarnas mission. Vi ska bara vara hemma. Så hör ni mycket om babblar? Det är helt sjukt. Känner mig så tom utan fransar. Känner mig som en helt annan person. Och sen så har jag så här ögonbryn också som jag inte brukar ha. Så det är en så här ny kombination av mycket. Den. Vad ska den, du ha? Den. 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 Jacka. Jacka, ja. Alltså kan ni förstå att den här lilla korven blir 1,5 år imorgon? Nu har hon alltså varit utan blöja hela dagen igår och då kissade hon på golvet 2 gånger. En gång kissade hon i blöjan när hon sov och sen så kissade hon på pottan på kvällen innan hon skulle gå och lägga sig. Och då fick hon en liten glass efter som belöning. Och hon gick inte till pottan självmant utan hon satte henne där innan vi skulle gå och lägga henne. Och så kissade hon. Så att jag kände att det var väl en okej, första dag utan blöja. Vi får räkna med en del kiss på golvet nu framöver. Good. Jag fick så mycket tips från mina följare, eller er då, obviously. Att... Titt, titt! Vad gör du, busfrö? Mamma! Ja, det är mammas, ja. Jag fick så mycket tips att jag skulle... kolla in pott... nej. Stopp. Att jag skulle kolla in blöjfri på 3 dagar. Det var jättemånga som tipsade om. Så jag försökte kolla lite och så. Men jag kände ändå att jag kan testa först. Och se hur det går. Utan att följa massa regler. Den är säkert jättebra. Och det underlättar säkert. Men än så länge verkar det gå ganska... Mamma. Mamma. Nej, Milly. Mm. Milly. Milly. Mm.
Millie och mamma. Millie och mamma är bäst. Detta. Nej, vet du vad? Du måste lära dig att den här kameran är faktiskt mamma. Vad heter du? Millie, kan du göra oss en liten uppdatering på hur det går? Brutt. Prutt, ja. Ja, det var då en prutt. Hey Google, hur låter en prutt? Brutt. Innan Millie somnade så sa hon att hon ville kissa. Och det var första gången hon sa det. Så det är ett steg i rätt riktning. Annars har det gått ganska dåligt idag. En liten skvätt på pottan och resten i soffan och på golvet. Google. Hej Google. Hej Google, vem är sötast i hela världen? Millie. Jag vet inte riktigt hur jag kan hjälpa till. Nej, men jag kan hjälpa dig. Millie Kapell. Millie Kapell. Millie Kapell. Nej. Är det mamma som är sötast i hela världen? Ja. Ja. Nej. Sista. Ja. Det är söndag, Molly. Alltså, två gånger i rad nu har hon sagt till mig jättetydligt att hon måste kissa. Och så har vi sprungit i toaletten istället. Med en sån här ring på. Och hon har satt sig, inte protesterat. Och kissat och varit så nöjd efter. Så jag tror att vi kommer byta från potta till toalett. Som det ser ut nu. Vad gjorde du precis? Vad gjorde du på toaletten? Ja, du bajsade på toaletten. Du är jätteduktig, gumman. Vad hände i pannan? Ramlade du och slog dig? Ska vi berätta hur det går med att sluta med blöjan? Det går... Ja. Börja. Så bra går det. Börja. Millie, hur många gånger har du kissat på toaletten idag? Vill du inte berätta? Du har kissat på toaletten. Två gånger idag. Du är så duktig. Kisset. Ja, du är så duktig. Ska vi göra rent pottan? Tack. Vi ställer ut den här igen. Så. Bra. Alltså hon är så duktig nu. Nu är vi inne på dag 4. Nu hela dagen idag har hon sagt till varje gång hon måste kissa. Hej. Idag har vi byxor på oss i första dagen. Det är dag 5 utan blöja och vi testar byxor utan trosor under. För då kan de tro att de har blöja och så glömmer de bort sig till. Får se hur det går. Nu springer hon runt och säger bajs. Bajs. Så att jag tror att det är bajs på gång snart. Nej. Ska pappa gå bajsa med dig? Nej. Ska gå bajsa. –Nu
Nu är vi inne på dag nummer 6 utan blöja. Och idag kör vi andra dagen med byxor. Igår blev det en olycka när hon hade byxor på sig första gången. Och jag tror att byxorna kanske satt lite för tajt. Så att hon kände att det kändes typ som hon hade blöja på sig. Så idag har vi lite för stora byxor. Som sitter jättelöst uppe i midjan och runt liksom rumpan. Kan du säga hej? Ja. Säg hej hej. Nej! Mamma. Tror att vi har en tjej som ska få gå och sova lite? Ja, det tror jag. Vi går och vilar. Tja. Vad ska vi prata om då, Milly? Vi ska prata om det. Ja, vi pratar om hur det har gått för dig att bli blöjfri. Va? Sova. Ja, har det gått bra då? Sista. Ska du berätta om det har gått bra? Sista. Mm, jag tycker att det har gått bra. Sista. Mm, exakt. Ja. Exakt. Exakt. Hej på er. Hej. Hej, där får du vinka. Hej. Hej, hej. Nu har det gått 8 dagar sen vi tog bort blöjan helt. Och det har gått, vad är det? 4 dagar tror jag nu. Utan någon olycka när det kommer till kiss. En bajsolycka har du haft. Kissa! Ja, du har varit jätteduktig att kissa. Du har kissat på toaletten. Toaletten har det blivit. Inte botten. Och hon säger till varje gång hon behöver kissa. Och ibland så här innan vi har gått ut så... När vi har varit iväg och så har jag liksom fått testa lite. Och då har hon kissat. Så du är jätteduktig. High five. Yes. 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 Jag är liksom ganska förvånad över hur pass... alltså inte enkelt. För det har krävts mycket engagemang. Nu har jag haft väldigt bra tillfällen när vi har varit hemma så mycket. Men det är liksom ändå... Det känns som att hon har fattat så snabbt. Och det... Att det funkar. Så jag vet inte om man kallar henne för blöjfri nu. Många! Ja, många. Stoppa munnen. Åh, vad gott. Hur går det? Alltså, jag är så jävligt dålig. Jag är dålig. Han spelar FIFA. Får göra en liten sån här pip, pip ljud. Det blir mycket svordomar när man är dålig på FIFA. Nej, men ja. Så nu ska vi runda av den här videon. Vi behöver inte vlogga så mycket mer om det kissade. För nu känns det som att det sitter. Check på den. Check. Okej. Okay. Vi hörs och ses. Tack för att ni har kollat. Och tack för... Tack för ert engagemang på Instagram. Jag var väldigt aktiv och uppdaterad kring den här... blöjträningsprocessen. Ska du smaka mamma? Nej! Och det var jättekul att det var så många som... Vill du bajsa? Nej, du lurar du bara. Du lurar bara. Ska vi gå och ta en... Vi går och tar en kiss. Vi avslutar med en liten kiss och sen så ses vi i nästa video. Hejdå!